Jag skulle kunna dö för det här. Jag kan dö för antifascism, antirasism. Alla de som bidrar till i det tysta eller öppet till att fascister ska få mer utrymme i samhället tycker jag står på min motsatta sida. Det är de jag måste slåss mot. Vi är några ungdomar här som målar banderoller och sånt. Att vi ska vara, att vi ligger på samma nivå som de som spränger sig själva eller jag spränger andra människor. Och det är det som är det stora problemet egentligen. Är det någon som egentligen vet vad vi gör? Alltså, så här, kom på några möten och var med och se vår verksamhet. Allt mot alla! Klass mot klass! Allt mot alla! Klass mot klass! Allt mot alla! Klass mot klass!